ibland när man tar något, något grisigt får man ta det som är en SPS. Mm. Se och hör en köttkonnässjör. Jag vet nog hur man gör din bröd. En färs primör med en stor kanna smör. Jag är en mastinnovatör! För det är jag som leder leken och ingen annan vet vad som krävs. Men det här är inte greken, det här är ett kannibalistiskt kök! Ja, det är det! Va? Fanns lag. Vad tror ni till galt? Men nu finns bara du och jag och massa spad! Ah! Och varför skulle jag nu banta när massa kött ständigt går till mig? Det är lår extravaganza! Hur kan jag ta ett nej? Jag kokar en servitör, en steksregissör. Jag syltar en hel gudmundkör, ja. Gör mos och smör av en surbusschaufför. Han är trevligare än aldrig förr. För det har alltid samlat i min lita. Kan jag säga nej? Ni kan se mig igen på halv åtta till fem. Ta gärna med en vän. Om ni har något som ni kan skänka, kanske någon gammal släkting ni har, ja då kanske ni får smaka på mussen jag vispat upp. Där är vi klar! Ja! Jag ska ta din snibb. Nej. Jag ska ta lågkaka. Jag ska ta, ja, magen. Ja, jag är opererad bort. Ja, nej, det är djungens lag att äta eller att ätas. Rätt bara lögn, ni fixar mig på skivorna. Ja. Ja. Pulsen kommer. Ja, ni missar det. Stoppas. Ja.